Ja, som vi ser så är det väldigt bra drag på läktaren här i Köln. Vi njuter av matchen. Kölner Haie har existerat som klubb sedan 70-talet och är en av grundarna till tyska DL-ligan. Europas idag är endast stängda liga, om man bortser från KL det vill säga. Idag finns det 5 svenskar i organisationen. Daniel Tjärnqvist, Andreas Holmqvist och Andreas Falk befinner sig allt som oftast på isen. Jonas Forsberg, han tränar målvakterna och Niklas Sundblad, ja, han bossar i baset. Vilken nivå håller tysk hockey? Ja, vi ligger nog lite efter där. Det såg man redan nu i Champions League här i början också. Vi ligger lite efter, fysiskt ligger vi efter och vi är lite äldre spelare tror jag. Det är lite äldre nordamerikanska spelare med stort inflytande här. Så att vi är lite långsammare men taktiskt så sett är vi lika bra som svenska lagen. Det är bara att vi inte har samma fart. Vilken typ av hockey spelar man i Tyskland? Det är lite mer junioraktigt ska jag väl säga. Men ja, det är lite fel att säga så också för att det finns ruggigt många bra spelare här som är individuellt skickliga och sådär. Så men det är lite mer tut att köra tycker jag. I Sverige har man en öppen liga, i Tyskland stängd liga. Fördelar och nackdelar? Jag skulle nog säga öppen liga också. Jag tror det är bättre för fansen att öppna ligan så man kan komma upp och ner i ligan. Det är en stor diskussion här i Tyskland att öppna ligan. Klubbarna vill inte göra det. Så att, jag tror att det är bättre för hockeyn och hela europeiska systemet är byggt att man kan åka upp och ner. Ni var ju med och spelade i Champions Hockey League. Vad betyder det för Köln? Än fast det gick som det gick, inte så bra då, så tror jag att det var väldigt lärorikt för klubben att se om många spelare. Man får se lite andra ligor än bara den inhemska och man får se lite andra spelare och spela mot andra lag. Så att jag är bara positiv till det. Tysk ishockey har en supporterkultur som på många sätt påminner om fotbollens stora tifon. Och Köln Haie, det är ett av de stora publiklagen. Laget har ett av de högsta publiksnitten i Europa och lockar i snitt 12 000 åskådare till sina matcher. Vilket kan jämföras med Frölunda, Sveriges överlägset bästa lag med 9 500 åskådare i snitt. Fansen är nog nästan det bästa jag har varit med om tror jag. Det kan vara, vi kan spela i, ja, jag vet inte, jättesmå hallar, men 4 000 kanske. Man hör inte vad den andra säger nästan där ute. Så att jag måste nog säga att den är uppe i toppen faktiskt. Hörrni Jakob, nu har vi ölen här. Nu väntar vi bara på fansen. Se där, ja vad trevligt. Ja, vi får väl prova dem här. Jag vet inte, det ser ut som snaps, men, ja, men det snapsöl. Do you have certain songs you sing, or is it whatever? Yeah, we have many songs. Can you sing one for us now? Yeah, then when it... Trömmelche geht, dann stand mal parat und wir trecken durch die Stadt und jeder hätte gesagt Kölle Alaf Alaf Kölle Alaf. But during the game it's like Haie Haie. Kom igen nu, Haie. Yeah. Nej, nej, vill inte. De vill inte köra min sång. Tuff förlust. Berätta om matchen. Ja, vi började ganska dåligt första perioden. De får lite enkla mål framför vårt mål. Då. Ganska starkt av oss att komma i fatt. Det var skönt att vi kom upp och kämpade igen ett 3-1 underläge. Vad är skillnaden tycker du mellan tysk och svensk hockey? Det är lite mer fram och tillbaks här. Då. Inte lika uppstyrt som i Sverige. Mycket mer systemaktigt där hemma. Mer transatlantiskt här. Fast det är stor rink då. Mycket ytor att spela på som back. Så det är ganska kul. Oh!
höften nu, akta höften. Akta axeln också. Vill inte att du ska gå i söndergården. Låt den vara, för fan. Ja, men man måste ju skrämma bort druvorna. De ska inte vara här. Ja, Jakob, du fick ju till ramsorna där till slut. Till slut. Det var inte helt lätt för mig. Jag är väl kanske lite stel och har inte riktigt lika lätt att följa strömmen som du har. Men, Ja, det är stel måste jag säga. Men jag har ju spelat inför en hel del människor. Och på isen känner man verkligen när det är tryck i hallen. Nu när jag stod för första gången på läktaren bland de här så kändes det också det här trycket. Och man kände energin från alla där. Man ville verkligen följa med klappan och man började här stå och vinka med händerna och så vidare. Så det var en skön känsla. Det är en väldigt, väldigt fin arena måste jag säga. Den tar in 18 500 och hela konceptet av att ha en nord- och en sydsida med fans på är väldigt, väldigt trevlig. Samtidigt kan man ju bara undra lite att de har 4 ishallar i kön på 1 miljon människor. Kanske hade varit bättre att göra 3 ishallar att 6 000 istället för 18 000. Nej, man såg på matchen igår där förlorade på straffar till slut med 4-3. Matchen i sig var väldigt tafflig tycker jag. Det var dålig kvalitet på isen, det var inte alls bra spel. Passningar och mottagningar var väldigt dåligt måste jag säga. Så att, jag har varit besviken på matchen. Ja, men man kan väl sammanfatta det kort liksom att fansen och supporterna är jättebra, hockeyn ganska dålig. Mm, jag håller med. Nej, ska vi gå och ta en burst? Det tycker jag. Om du fick välja en julklapp till mig, vad skulle du köpa då? Spelsinne, kanske? Okej, det är bra. Det är bra ju. Den skulle jag gärna ta emot.